Och här är Joakim Östling som ska döma matchen också. Huvuddomare idag. Det är konstgräset som några kan protestera mot, men det är så det är i mars månad. Det sägs att det är minus 15 på nätterna i Kalmar, därför är guldfågeln inte 100%. Persson emot sig som snår åt den där bollen. Det är riktigt starkt gjort. Adam Ståhl kommer lite ur vinkel. Snett inåt bakåt och Persson skjuter och räddningen av från Friedrich och krockar han med egen spel. Det där var inte riktigt förtroendegivande, den där räddningen. Känns man ändå ska greppa den. Här kommer Persson som bygger upp det här. Persson och Viktor Gustafsson. Nu kommer det fina inlägget. Ja, det är inte alls dumt. Och Friedrich är där och returen får han i famnen. Men han får den rakt på sig, den tar han också. Det är bra räddning av Ricardo Friedrich. Det är Moro som är framme i andra läget. Kommer, ja, den där är nicken från Moroskarven och den går inte in den heller och inte den bollen heller. Tom Pettersson är framme. Bra räddat av Gustafsson på linjen och återigen en bra chans för Mjällby som är tunga in i boxen. Tanit lite mer lojt från Gustafsson ska jag säga. Och här är Chamon som spelar fram och så kommer det skottet och så kommer räddningen. Och där är matchens bästa skott mot mål, för de är få nämligen, lätträknade. Bra räddning av Noel Törnqvist, men Chamon, jättebra individuell aktion. För då får man ju allt färre sekunder att hitta rätt igen. Där sticker Skrabb i djupet bra. Och Skrabb kommer inte dit med bollen i mål ska jag säga. Vilket läge Simon Skrabb får här. Jag tror inte han skulle nå fram med foten nämligen. Men det gör han ju. Han får ju läget. Noel Törnqvist som inte vet om han ska komma ut och Krishak som tror att sin målvakt har kommit ut, men det har han inte gjort, så att kommunikationen är inte helt hundrade. Här går det undan. Här går det otroligt snabbt och titta läget då, titta läget då! Och vilken räddning och returen då, den går inte in den där bollen. Den ska ju vara in. Men det är en sån där dag, det är en sån där match när bollen inte går in under ordinarie tid eller förlängning. Och det ska vara mål tre gånger, minst. Varför skjuter han inte på första kanske, bara? Nicken kommer och så är Moro där och så är den inte i mål den här bollen heller. Ja, vi måste få se den där sekvensen igen. Yusuf, han har läge bara raka in bollen och han försöker. Han gör det ju bra. Men Friedrich är där med högerhanden och här. Jättebra gjort av Friedrich. Och sen kom nästa läge. Slog aldrig iväg den där bollen. Den bollen fram istället för Jensen. Jensen är han först på den. Ja, det är vilken räddning. Och det var två superräddningar av de båda målvakterna. Friedrich förra gången, Noel Törnqvist här. Och Jensen kan inte få bättre läge än det där. Han drar den över. Ja, det får man tänka på Michel Platini i VM 86. Och många, många andra storheter som har missat. Ivan Krishak, backen mot Friedrich. Och den sätter han. Och Mjällby fixar det här. Mjällby är i semifinal i Svenska Cupen. Och det är alltså Ivan Krishak som sätter den avgörande straffen upp i taket. Kalmar var i ledarläge i stort sett hela straffläggningen. Men Mjällby spelar semifinal.